En bajare på Östermalm. Det ser man inte ofta. Forza Bayern! Det krävs mod för att gå i Hammarby halsduk på Östermalm. Jag ska ha en cred för den där farmen. Du, vem är din drömgäst i det här programmet? Zlatan. På riktigt? Mm. Tror du att det skulle bli mysig stämning i bilen? Ja, det tror jag. Det tror inte jag. Ja. Absolut, absolut. Va, men vad tycker du om det? Bra, bra, mycket bra. Nej. Svårklippt. Om jag säger Katrin Zytomierska, vad säger du då? Att jag är livrädd för den tjejen. Varför? Alltså, livrädd. På vilket sätt? Hon verkar så arg. Men vad är det hos henne som gör dig rädd? Hon verkar hetsa upp sig så snabbt. Så att om man liksom skulle vara vän med henne så skulle hon bara... Och så ligger man där liksom för en halv miljon typ som läser henne. Så typ så här... Att hon hänger ut den om man inte gör som hon vill. Ja. Katrin Zytomierska för mig är nog en åsiktsmaskin väldigt mycket. Om jag skulle välja ett ord. Det känns som att hon har en åsikt om allt. Och även om saker som hon kanske inte kan asmycket om. Nej. Men det är ju fördom kanske. Jag tror inte. Alltså, det är så jag upplever henne också. Ja, den där minen skulle vi ha fått på bild. Men för jag vet! Du ska döda mitt barn! Alltså, det är inte LCHF. Det är klart det. Är det där LCHF? Det ser ut som en kebabmacka. Det där kaféet är det enda i stan som säljer mitt bröd. Är det så? Det är mitt bröd, ja. Du får ju jobba hårdare om det bara finns ett kafé i Stockholm som säljer ditt bröd. Det är inga kolhydrater, det är fantastiskt. Får man smaka? Du får sticka in nu, där i våra kameragubbar. Åh, för fan, jag har fortfarande inte lugnat mig. Inga kolhydrater. Varför är kolhydrater så dåligt? Man blir fetare. Men kolla mina fingrar. Ser du hur mycket fett det är på de här? Vad menar du? De är helt rinniga om dem. Att det är fett där? Ja. Ja, men det är klart. LCHF, low carb high fat. Mycket fett. Fett är ju bra. Sluta, du på Östermalm. Dessutom, man beter sig inte så här. Får du vinka? Det här är väl dagens gäst, Katrin Zytomierska. Kan du inte visa igen hur du såg ut när jag tutade? Katrin kom så här. Jag ska visa hur du såg ut. Får jag låna den där? Ah, ja, nu ska vi visa. Nej. Jo, nu ska vi visa. Jag är så jävla hungrig. Jag är inte så här. Så såg du ut. Hej! Hej! Kul att se dig. Vad roligt att du var med. Och ni känner också varandra? Ja. Ska vi gå in dit eller? Ja, välkomna. Ja, här står det ju. Häng på! Vi har precis fått leverans. Härligt. Det här är alltså här hjärtat jag. I verksamheten. Ja, verkligen. Tjejer, in i back office. Ja. Hur är det att jobba för Katrin Zytomierska? Nej, det är slut. Ja, det händer mycket varje dag. Det är så? Ja, men nej, men det går jättebra. Ja, hur länge har ni jobbat här? En vecka bara. 4 år tror jag har där. Oj. Wow. Ja, om du ska beskriva Katrin med 3 ord. Åh, nej. Spontan. Spontan? Ja, nu ska jag säga det starkaste. Sen ska jag säga slarvig. Fast hon själv tycker nog inte det. Okej, okay. Slarvig som nummer 2, okej. Okay. Spontan, slarvig. Jag håller inte med om slarvig såklart. Kreativ ändå. Ja. Bra. Ja. Men slarvig är det som och det, är mest. Den andra anställda säger ingenting. Hon är skrämt och tystnad. Okay. Hörrni, vi pratar vidare. Vi ska ju hoppa in i bilen. Ja. Tänkte jag. Och så åka någonstans dit du vill. Så det
liksom Östermalm, det här var fint till Östermalm. Stopp nu för de är bakom. Det är ju SM i rullator vid varenda övergångsställe här. Det här måste vara, snittåldern på Östermalm måste vara 104 år. Jag hoppas det, jag älskar det. Gör det? Åh, det är så lugnt och skönt, aldrig slagsmål, inga äckliga människor, ingen smuts, ingenting. Det är fantastiskt. Ja. Det är fint med gamla människor, det är inte det jag säger. Det går bara väldigt långsamt. Kolla, här har vi en till. Det är fantastiskt tycker jag. Vill du bli gammal? Ja, nu när jag har så många barn vill jag det. Ja. Vill du inte det innan? Jag vet inte, jag har aldrig tänkt på frågan. Men jag hade nog inte brytt mig lika mycket. Alltså hade jag inte haft barn så hade jag levt ett helt annat liv. Då hade jag rökt. Jag hade krökat mycket mer. Jag hade levt mycket mer ohälsosamt. För jag hade nog tänkt så här, skitsam, eller kan leva till 70 och sen räcker det, var det bra så. Men nu när man har skaffat alla de här barnen så längtar man ju bara efter att få vara liksom farmor och mormor. Och jag har en, alltså min farmor lever. Hon är 93. Aha. Det är fantastiskt. Både för henne. Men, idiot. Men sluta. Men han höll på dig in. Det gjorde han inte. Han har, ligger i sin fil. Ser ni vad jag menar? Här kommer jag från Östermalm. Du letar trubbel. Låt han vara. Alltså, Jesus. Ja, men du, jag vet också att när du dejtade med min kompis Alex innan ni nu blev det ni nu ska bli föräldrar och sånt. Då var ju, sågs ju vi en kväll på en Östermalmskrog och då var ju du så full så att du somnade på en bänk. Ja, så du krökar ju ibland ändå. Jag har problem att kontrollera alkohol. Är det så? Jag har alltid haft det. Så jag älskar att festa och vara full och dricka färgglada shots och dansa på borden. Och, alltså jag älskar det. Ja. Men absolut, det är klart att det vore ju bra om jag kunde hitta det där stoppet så att man slapp somna på krogen. Alltså det är som om man lever så kontrollerat liv så ofta att man måste vara vuxen och man ska ta bra beslut hela tiden, så finns det någonting i det där att bara bli en sjörövare. Verkligen. Där måste det ju vara bra att vara du, för det är ingen som vågar slänga ut dig. Gud, jag blir utslängd nästan varje gång jag är ute. Är det så? Ja, alltså det är ytterst sällan som, alltså de slänger ut mig på ett trevligt sätt nu för tiden. Det kommer fram någon så här urgullig, alltså han på fovakten där är så jävla gullig. Alltså, kommer fram och så säger han så här, ja nu var det nog dags att avsluta kvällen och gå hem. Och käften! Blir jag skitsurlig. Vad snackar du om? Jag mår skitbra! Dina män, ja, är ju liksom, nu verkar du vara tillsammans med någon som, eller nu är du ju tillsammans med någon som ser väldigt bra ut. Mm. Första gången i mitt liv. Ja, det är precis det jag skulle komma till. För Alex eller Bingo är ju rätt. Alltså, det är ju inte bildsköna män. De är ju otroligt charmiga och karismatiska och liksom härliga på sitt sätt. Jag gillar ju deras utseenden eftersom jag en gång har blivit kär i dem båda två. Men jag kan förstå vad du menar. Ja, men man kan ändå säga Alex Schulman och Bingo Rimér. Jag kan också hålla med om att de är två charmiga män. Men jämfört med Alex, din nuvarande Alex, ja, så spelar väl Alex i Premier League och de andra två spelar i typ Division 7 mot Brunflo. När det kommer till perfekt utseende. Ja, men alltså Alex som jag är ihop med nu, hans utseende, det är ju, alltså det är ju provocerande. Han är ju hans ansikte är symmetriskt perfekt. Jag brukar sitta och titta på det ibland och bara, det är helt sjukt. Alltså, så här, ögonen sitter perfekt avstånd från näsan. Näsan är helt perfekt. Läpparna, för allting på den här människan är perfekt. För mig har ju snygga killar alltid varit ett skämt. Jag har ju aldrig jag är ju så här fördomsfull som killar är mot snygga tjejer. De kan inte ha en hjärna. De kan inte vara intressanta eller roliga eller... De är bara, alltså är man så snygg, då är man bara snygg, punkt och slut. Just det, man kan inte också... Nej, man kan ju inte få allt liksom. Mm. Ja, men och sen så då dagen efter träffades vi och då tänkte jag så här, ja men shit. Där är den där Mårtens snygga polare igen, honom ska jag ligga med. Perfekt, han ser ren och fräsch ut. Mm. Och sen blev vi ihop och sen har vi varit ihop sen dess. Det är ju helt sjukt. Ja, om vi gjorde i din säng. I min säng? Ja. Jag trodde det var mot ett träd i en park. Också, det var också. Ja. Tänk om Alex, alltså han skulle dö om han visste att vi pratade om det här nu. Ja, tänk då, får du se när han ska se det här sen. Alltså. Du vet hur privat han är.
en färstyp då? Pappa tror jag. Ja, jag tror det. Han har alltid varit egenföretagare och en väldigt liksom impulsiv och kreativ entreprenör som hela mitt liv har. Var vi har rest väldigt mycket, var vi än har varit, så har han alltid gått runt så här: åh, vad är det här? Kan man göra något av det här? Kan man ta in det till Sverige? Ska vi starta den här verksamheten? Du vet, så att jag har liksom blivit matad med det hela mitt liv. Och så har jag blivit precis likadan. Jag kan ju liksom inte göra någonting utan att så här... Ja, men jag var i Polen senast förra veckan på en restaurang, gick in på toaletten och bara, åh shit vilken fin tvål, eller bara fota av den och kolla upp offert på en gång här, någonting man kan tänka i Sverige. Jag är ju liksom, jag älskar ju det där. Om du skulle beskriva dig själv, räcker tycker jag. Kåt? Ha? Du är kåt? Inte nu hoppas jag. Nej, jag är alltid lite kåt, det bubblar liksom alltid där inne lite grann. Okej. Okay. Nej, jag skojar, men du, det är väl typ det. Okej. Okay. Då är vi på väg mot Villa Källhagen. Till och med så mycket som att vi är framme. När vi ska dricka kaffe tror jag. Gud, det börjar bli imma här inne. Ja, men det är... Jag du är också, jag är också väldigt kåt. Nämligen. Hur kom det med? Det är skitkul. Vi sitter här två äckor plus en kåta. Jag känner mig verkligen med tredje hjulet där bak. Nu kommer det apropå gluten, så nu blir det glutenfestival. Kolla vad fint. Så trevligt. Kolla vad trevligt. Gud vad fint. Ja, men nu kommer inte jag kunna motstå. Det är så. Vi har ju den här barnen som har blivit samma. Ja, men nu tänker jag ju så här, men jag är gravid, jag får unna mig lite, jag måste göra det. Mm. Din bok, Bucket List, en av alla böcker du har släppt. Jag läste lite bara snack om den där. Var någon som har skrivit en grej som blev lite fascinerad. Var någon som har skrivit att det var platta sexscener. Platta? Ja. Ja, då vet inte jag vad de har för referenser. Alltså. Var det någon sexmissbrukare som har skrivit det? Eller? Ja, det måste det vara. Jag har inte hunnit läsa den, men du håller inte med. Nej, alltså jag skriver den här boken till en genomsnittlig person. Ja. Inte till någon som har sjuka fetischer och knulla hundar. Liksom, utan till en superordinär människa. Och då är det inte platt? Nej, de flesta tycker ju att den är grov. Det är ju vad jag har fått höra från vanliga... Oj, vad snuskig, oj, vad grov, oj, du vet, sådär. Ja. Vad vet inte folk om dig? Ingenting. Ja, har du ingen dold... Är det för att just du menar att du har varit så transparent? Ja. Alltså, jag har ju till och med skrivit om när jag bajsar på mig på badkaret. Alltså, jag har ju berättat om det mest intima, pinsamma... Finns det ingenting som är off-limits? Varför bajsade du på ditt badkar? För jag låg och badade, jag hade så skönt. Jag satt mig av, la en ansiktsmask, det var så skönt. Och så trodde jag att jag skulle prutta. Och så bara, åh nej! Jag började flytta upp så här bajs. Nej, jag vet, det var sjukt. Det var typ ett av mina mest lästa blogginlägg genom tiderna. Men vem får en att, vad får en att skriva något sånt? Det är där jag har ju saknat något där. Det finns ju driv i dig, det här med att du vill lyckas och du känner att inte pengarna räcker till, höll du nästan på att säga, när vi var inne i din butik. Pengarna räcker aldrig till. Nej, men vad är det du, vad ska pengarna till? Alltså så här, när man väl en gång börjar unna sig dyra saker, och då är det allt ifrån bil, säng, kläder, smycken. Alltså när man väl börjar köpa dyra grejer, för att inte prata om hotell, då blir det så här, man vill bara ha det, för det är så jäkla fantastiskt. Det är så underbart att bo på ett liksom sjustjärnigt hotell, alltså där det bara kommer folk och sprayar med Evian i ansiktet på när du ligger vid poolen, där du liksom, den här extrema lyxen, den är så underbar, det är en livskvalitet. Men har du åkt andra klass tåg någon gång? Ja. Du har gjort det ändå? Ja. Ja, det var ju väldigt, jag kanske var ungdom typ.
Alltså jag åker inte tåg. Varför skulle jag åka tåg? Jag åker aldrig tåg. Helikopter? Nej, men jag åker bil eller flyger. Okej. Vi har gått i samma klass i snart ett år. Jag har gömt mina känslor så gott det går. Men när du tittar på mig ibland så river du muren som jag byggt upp. Nej, släpp ingen singel, Katrin. Nej. All right. Då säger vi hej då. Gud vad han sårar mig. Jag skulle vara hjälpa dig, den gravid kvinnan. Vackra, gravida, underbara människor. Tack så hemskt mycket för idag. Kul det var. Jättekul, ja. Tack. Var du bra? Jag är fortfarande rädd, men lite... Nej, nu är jag som är rädd för dig. Var du som är taskig mot mig nu? Släpp ingen singel. Släpp ingen singel. Nej, det var taskigt. Jag har liksom skrivit och spelat in, klart. Puss och kram. Hej då. Hej då.